side. Sunne vänder spelet genom Robin Johansson som blir matchens första målskytt. Nummer 21, Robin Johansson, och tillika assisterande lagkapten, som gör matchens första mål. Vi har därmed 1-0, tiden 39 sekunder. Målet gjordes helt utan assist av målskytten Robin Johansson. Sunne inleder matchen väldigt starkt. Lukas Nilsson flyttar upp spelet i anfallszon. Och Viking vänder genom Anton Samuelsson. Och får till anfall genom Kristoffer Jonsson Sundqvist. Och en retur till Max Olsson. Vi har tekning i Sunne zon. Och Sunne fortsätter sitt offensiva spel och Viking väntar offside. Robin Johansson igen. Och Linus Johansson försöker få ett avslut. Joel Bäckström. Albin Gustafsson för Viking försöker att gräva fram den pucken. Johannes Täpe, gruppman för Viking. Och vi har matchens första utvisning
och den drabbar Sunnen. Och vi har ett påföljande powerplay för Viking. Och det är spelare nummer 15, Lukas Nilsson. Vi får återkomma om utvisningsorsaken. Ja, det står för Jonsson Sundqvist för Viking. Jag spelar till Max Olsson som spelar tillbaka till Kristoffer. Där har vi en skott av Max Olsson. Oskar Edeliden försöker att få en chans. Så är det skottläge igen. Sunne vänder. Genom Lukas Nordsäter. Pontus Lundin åker och hämtar. Till Oskar Edeliden. Och Sunne vänder. Sunne åter fulltalet. Då ska vi berätta att utvisningen på spelare 15, Lukas Nilsson i Sunden, tiden 3:20, var 2 minuter för interference. Adam Axelsson vill ha pucken och Sunne vänder ut till mittzon. Joel Bäckström. Lukas Nordsäter i kamp med Carl Lundell. Och Viking vänder. Där har vi kvitterat till 1-1. Tiden 7:53.
alldeles strax och får information om målskytt och assisterande. Erik Olsson tekar mot Adam Axelsson. Då ska vi se, då har vi på Vikings kvitteringsmål i tiden 7:53. Målskytt nummer 17, Linus Rosqvist. Och han assisterades av spelare nummer 18, Julius Holmstedt. Där har vi matchens andra utvisning som även den drabbar Sunne. Och det är spelare nummer 6, Lukas Nordsäter, som utvisas 2 minuter tripping, tiden 8:56. Och vi har powerplay för Viking. Och tecken där med Kristoffer Jonsson Sundqvist. Tal om den. Lundell hämtar. Och passar till Henrik Lindberg. Okay. Vi har en teckning mellan Adam Axelsson för Viking. Och Erik Olsson med Sunne IFK Munkfors. Adam Axelsson. Och skottet från Simon Jansson. Och Viking får börja om. Simon Jansson. Och Sunne får ut pucken ur egen zon. Och Viking får börja om igen. So
Solen är fulltaligt. Joel Bäckström spelar pucken till Lyxor. Oskar Edelman. Max Olsson. Och där hade vi ett avslutande skott av spelare nummer 21, Max Olsson. Jag gör så för att dela man i filen och det är jättetung annars. Och vi har en tekning i Sundersol. Henrik Lindberg, Mats Olsson. Viking lyckas hålla pucken. Sunne försöker få ut pucken i zon. Simon Jansson. Där har vi Filip Lindqvist. En hård kamp om pucken i offensiv zon. Och David Keck. Och där har vi matchens första utvisning på Viking. Och det är spelare nummer 20, Marcus Alfredsson. Och vi har tiden 14:10. Som han utvisas 2 minuter hockey. Och vi har det första powerplay för Sunne Lundfors. Joel Bäckström. Går till avslut. Arvid Karlström. Joel Bäckström. Skott av Erik Olsson. Arvid Klarström. Och där tar Sunne åter ledningen i matchen. Genom 2-1. Tiden 14:52.
återkommer alldeles strax med information om målskytt. Möjligt att det var ett direktskott ända in i kassen av spelare 17 Erik Olsson. Återkommer alldeles strax. Nummer 17 Erik Olsson assisteras av 25 Joel Bäckström och nummer 7 Albert Larsson i 17-52. Och målskytten för Sunden just på Munkfors var som sagt spelare nummer 17 Erik Olsson. Och han assisterades av spelare nummer 5, Joel Bäckström, och nummer 7, Arvid Klarström. Erik Olsson, han spelar ju annars i Sunnes A-lag, division 3. Och har gjort det under en längre tid under säsongen. Vi har en ny teckning i Sunnes zon. Det är Kristoffer Jonsson Sundqvist som teckar för Viking. Som vinner teckningen. Och får pucken tillbaka. Hamlet Lundberg. Carl Lundberg. Viking jagar en kvittering. Stoppar han med Finberg. Anton Samuelsson för Viking. Adam Axelsson. Och Viking lyckas hålla kvar spelet i Sunnes zon. Adam Axelsson. Försöker hitta han. Passningsläge. Adam Axelsson igen. Och får inte riktigt till något bra skottläge. Marcus Alfredsson. Och Viking börjar om. Och där vänder Sunnes spelet. Och vi får ett skott igenom Lukas Nordsäter. Vi har en teckning i Vikings zon och det är William Falk som tekar för Sunden just på Munkfors och han tekar emot Oskar Edliden. Det kan ju givetvis vara bra att ha en puck också. Viking vänder. Skottet från Pontus Lundin, Karlsson.
har vi ytterligare en utvisning som drabbar Sunde. Och det är spelare nummer 11, William Falk, som utvisas 2 minuter, tiden 18:15. William Falk får ta 2 minuter för Sunde och det är fritt in. Och William utvisas för tripping. Vi har ett nytt powerplay för Viking. Viking som jagar en kvittering på Sunnes ledningsmål. Henrik Lindberg. Han spelar till Carl Lundell. Det här var rekryterat av Viking. Det var lite svårt att se vem som gjorde målet. Om det var Kristoffer Jonsson Sundqvist. Eller om det möjligtvis kan ha varit Henrik Lindberg. Vi återkommer med information om målskytt alldeles strax. Adam Axelsson emot William Falk. Efter att ha fått en nio, vi spelar Viking-Bundsson-Bundsson. Och det är ministern Henrik Lindberg. Vi spelar att vi väntar mot en kort förrän som sökt. Och 27, där. Så ser målskytt för Viking. Var nummer 19, Henrik Lindberg. Och han assisterades av nummer 13, Kristoffer Jonsson Sundqvist, och spelare nummer 27, Carl Lundell, den tiden 18:59. Mindre än en minut återstår av första perioden. Där hade Adam Axelsson som delade ut en tackling på Lukas Nilsson. Adam Axelsson. Vi får skjuta det sista skottet inför periodvilan. Perioden slutar med 2-2. Skottstatistik. Max Olsson för Viking. Sunde försöker återigen att ta ledningen. Viking vänder spelet.
Jonathan Torstensson. Torstensson. Sunne vänder spelet. Genom Filip Lindqvist. Till anfall. Adam Maxinsson. Där har vi en blockering av Viktor Svahn i mål. Och Sunne till anfall. Och skott och läge genom Linus Johansson. Och Carl Lundell vänder för Viking. Skott från Anton Samuelsson. Viking till nytt anfall. Och blockering av Viktor Svahn.
Där hade vi ett jätteläge av Oskar Nilsson Hallgren. Och Viking vänder genom Adam Axelsson. Och Sunner till anfall. Genom Viktor Klarström. Blockering. Joel Bäckström försöker sig på skottläget. Och där var det blockerat av Sebastian De Massa. Och vi har en teckning mellan Carl Lundell och Erik Olsson. Och Viking till anfall. Sunner försöker komma ut ur zon. Max Olsson. Joel Bäckström. Icing. Adam Axelsson går till anfall och Viktor Svahn blockerar. Vi har Erik Olsson för Sunne Lundfors mot Adam Axelsson för Viktor. Där tar Viking ledningen i
andra perioden. Med 2-3. Målskytt nummer 10, Adam Axelsson. Där har vi skottet från Max Olsson och Viktor Svahn blockerar. Se om vi kan få lite mer information om Vikings medlemsmål. Efter 9 minuter gör Vikings tredje mål och det är nummer 10. Adam Axelsson som står för det och han assisteras av nummer 2 Simon Jansson. Icing. Icing. Då ska vi ha lite uppdaterad information om Vikings ledningsmål, 2-3 målet där. Tiden 9 minuter. Det gjordes av spelare nummer 10 i Viking, Adam Axelsson. Och han assisterades av spelare nummer 22, Simon Jansson. Icing. Och så är vi den tekar för Viking. Lukas Nilsson för Sunne IFK Munkfors. Offside. Vi ska lägga till en utvisning i första perioden. Och det var den enda utvisningen som drabbade Viking. Det var tiden 14-10 som Viking spelade nummer 20 Marcus Alfredsson utvisades 2 minuter pucking. Sunne håller kvar spelet i anfallszon. Adam Axelsson. Simon Jansson. Och Adam Axelsson försöker sig på ett ytterligare ett mål. Men det styrs undan. Av Arvid Klarsson. Viking börjar om med Adam Axelsson. Filip Lindqvist
Farsunda, IFK Munkfors. Jag får hjälp av Erik Olsson. Viking till anfall genom Kristoffer Jonsson Sundqvist. Max Olsson. Carl Lundell. Och där öppnar Viking på sin ledning till 2-4. Och det är genom spelare nummer 27, Carl Lundell. Tiden 11.54. Viking ökar alltså på till 2-4 genom spelare nummer 27, Carl Lundell, tiden 11.54. Vi återkommer alldeles strax med uppgifter om assist. Viking ska få hållet av spelare nummer 27, Carl Lundell, utan assist, tiden 11.54. Han gjorde målet utan assist. Jonathan Torstensson. Och Sunne får en jättechans genom Robin Johansson. Som är stark med att hålla i pucken. Robin Johansson som också spelar i A-laget och har så gjort för en längre tid. Robin Johansson som kommer att gå vidare till Örebro efter den här säsongen. Och där har vi lite utvisningar att reda ut. Vi har lagkaptenerna, Joel Bäckström för Sunne, IFK Munkfors och Kristoffer Jonsson Sundqvist för Viking HC. Får se vad det blir för resultat av det här. Det verkar som att det är spelare nummer 29, Jonathan Torstensson för Viking. Som får åka sätta sig och för Sunne IFK Munkfors spelare nummer 21, Robin Johansson. Vi ser ut att få spel 4-4. Nummer 29 i Viking, Johan Torstensson. Vi tar 2 minuter för Raffin. Nummer 21 i Sunne, Robin Johansson. Vi tar 2 minuter för Slashen, team 12-40. Då ska vi se om vi kan reda ut de här utvisningarna.
Då har vi först Vikings nummer 29, Jonathan Torstensen, som utvisas 2 minuter för roughing. Och Sundes nummer 21, Robin Johannesson, utvisas 2 minuter för slashing. Och tiden var 12.40. Och vi har alltså spel 4-4. Och Viking etablerar tryck. Skott från Marcus Alfredsson. Viktor Svahn blockerar. Vi har 1.15 kvar på utvisningarna. Kontekning i Sundersson. Joel Bäckström som ramlar. Och ett jätteläge av Andreas Köpper Dahlgren. Arvid Karlström. Joel Bäckström. Sunne lyckas hålla kvar spelet i offensiv zon. Arvid Karlström. Viking försöker få till ett uppspel. Blockering. Vi har 1 sekund kvar på utvisningarna. Båda lagen fulltaliga. Icing. Och vi har en tekning i Vikings zon. William Falk. Sunne vänder spelet genom Lyfas motsäter. Arvid Klarsson.
Sulle börjar då. Icing. Teckning mellan William Falk och Kristoffer Jonsson Sundqvist. Och Viking vinner teckningen. Niklas Nordsäter. Arvid Klarström i hård kamp om pucken bakom Sundekassen. Joel Bäckström. Där har vi en liten het avslutning framför Viktor Svahn som slås som kull in i kassen. Och det är lite upprörda känslor. Vi får se om det blir någon domaråtgärd. Vi har Joel Bäckström. Vi står och konfererar med David Steiner. Ingen domaråtgärd. Robin Johansson tar pucken. Filip Lindqvist går till avslut. Sebastian De Massa blockerar. Vi har mindre än en minut kvar av andra perioden. Vi har en teckning i Vikings zon mellan Adam Axelsson och det var Erik Olsson. William Falk kvar. Viking går till anfall. Lukas Nordsäter trycker undan. Joel Bäckström kämpar för att få pucken. Och där har vi Vikings femte mål.
som även det görs av här är matchen andra målskytt, andra tvåmålsskytten nummer 10 Adam Axelsson för Viking HC. Tiden 19.40. Och där var andra perioden gästande Forshaga IF. Missa inte den. Man kan också besöka oss på våra hemsidor där man kan läsa mer om både laget och senare också ta del av bilder och highlights. Och det gör man på www.laget.se/sunneik eller Facebook www.facebook.com/sunneik. Man kan också besöka www.laget.se/vikinghc. Där kan man läsa mer om gästande lag, om vikingspelare, föreningen plus lite mera. Nu börjar tredje perioden. Och vi har en teckning emellan Kristoffer Jonsson Sundqvist och Sunne IFK Munkfors Erik Olsson. Det verkar som att vi har lite problem nere vid Sunnes kasse. Domarna håller på och försöker att få målburen i läge. Så att man vill se den här matchen igen, så gör man ju det på Live Arena. Eller om man vill se den i riktig HD-kvalitet, då kan man också gå in på Sunne IKs YouTube-sida. Det finns också en länk dit ifrån J18s hemsida under ett menyval som heter Media. Under menyn matchfilmer, där kommer det att ligga en länk till denna match. Och den kommer att laddas upp under morgondagens kväll, skulle jag gissa på. Ska vi se om domarna är nöjda med målburen. Det verkar vara fallet. Och vi kan äntligen börja tredje perioden. Thank you.
där har vi startat tredje perioden. Och Viking inleder start. Carl Linde. Personer rensar undan. Spel med hög klubba. Vi har träkning i Sunne på Nordforsen. Andreas Köpper, Dahlgren. William Falk. Till anfall. Och Sunne lyckas hålla kvar. Anfall. Skott precis utanför. Och där har vi 2-6 i denna match. Viking ökar alltså på till 2-6. Det gör de genom spelaren nummer 17, Linus Rosqvist, som därmed så här långt är tvåmålsskytt i denna match. Och han assisterades av, jag skulle gissa på att det var nummer 8, Oskar Edliden. Vi återkommer med mer information om det alldeles strax. Viking spelare nummer 17, Linus Rosqvist. Linus per mål. Han assisteras av nummer 18, Julius Holte. Tid 1.42. Där missade jag en siffra. 8 var rätt, men det skulle ha varit en 1 framför. Assisten gick alltså till Vikings spelare nummer 18, och Julius Holmstedt. Och tiden för målet var 1.42. Skott igen. Ja, Marcus Alfredsson. Icing. Linus Johansson tekar för Sunne på Munkfors. Och tekningen vinns av Vikings nummer 13, Kristoffer Jonsson Sundqvist, som går direkt till anfall. Och Victor Svahn blockerar. Vi har en ny tekning denna gång mot Erik Olsson. Halen där, för Vikings. Sunne försöker att jobba sig ur zon. Få till ett uppspel. Yeah.
Sunne behåller pucken. Genom Lukas Nordsäter. William Falk. Offside. Offside. Genom Pontus Lindin Karlsson. William Falk försöker gräva fram pucken. Joel Bäckström. Lukas Nilsson. Här har vi tvåmålsskytten Adam Axelsson. Arvid Klarström. Skott från Max Olsson, strax över ribban. Sunne till anfall. Skott genom Linus Johansson. Strax över ribban. Erik Olsson. En stund just någon först börjar om. Arvid Klarström.
där har vi en utvisning som drabbar Viking. Den andra utvisningen på Viking. Nummer 27 Viking tar den här för 2 minuter för Viking. 8:51. Och det är tiden 8:51 som Viking spelar nummer 27. Carl Lundell utvisas 2 minuter Viking. Och vi har powerplay för stunden i IFK Munkfors. Joel Bäckström. Vi spelar fram till Robin Johannesson. Skottet som Erik Olsson. En och 21 kvar på utvisningen. Det verkar som Viking har begärt timeout. Timeout är från Viking. Med en ledning på 2-6 så kan det ju förefalla lite märkligt att man väljer att ta en timeout med så mycket speltid kvar. Time. Vi har en tekning mellan Adam Mattsson för Viking och Erik Olsson för Sunne IFK Munkfors. Joel Bäckström. Sunne har lyckats etablera lite tryck emot Viking. En minut kvar på utvisningen. Referera lite med sekretariatet och vi har en utvisning denna gång på Sunne. Och det är spelare nummer 23, tyckte jag ser ut som. Filip Lindqvist. Som får sätta sig på bänken. Vi har spel 4 mot 4. Ska vi se, tiden 10:31 så tilldöms Sunne just på Munkfors ett lagstraff för 2 minute players on the ice. Och det straffet är sitt av spelare nummer 23, Filip Lindqvist. Och vi har spel 4 mot 4 i ytterligare 10 sekunder. Och
därefter så blir det powerplay för Viking. Viking fulltaliga. Och så blir powerplay för Viking i 1.33. Och Summe byter. Och Viking framfall genom Karl Lundell. Linus Svensson jobbar sig ur egen zon. Och där hade vi ett hårt skott av Jonathan Torstensen. Över sang. Vi har en 11 kvar av Vikings powerplay. Där har vi ytterligare ett mål av Viking. Och det var spelare nummer 29. Spelare nummer 29, Jonathan Torstensen, som ökar på Vikings ledning till 2-7 i tiden 11.40. Och det målet det gjordes i powerplay. Vi får återkomma om assistpoäng. Då ska vi se. Spelare nummer 29, Jonathan Torstensen, ökar på till 2-7, tiden 11.40, och han assisterades av nummer 17, Linus Rosqvist, och nummer 18, Julius Holmstedt. Och där försökte sig Summe på en reducering genom Robin Johannesson. Och där var det blockerat av Sebastian Demassa. Linus Johansson. Den passar till Robin Johansson. Där försöker Viking att gräva fram pucken. Och Summe fortsätter behålla sitt spel i offensiv zon. Joel Bäckström. Viking börjar då. Max Olsson. Och där var det blockerat av Viktor Svahn. Och där har vi ytterligare ett mål av Viking som ökar på till 2-8.
Och det gör man genom spelare nummer 8 den här gången, Oskar Edliden. Och han såg ut att bli assisterad av spelare nummer 5 i Viking, Anton Samuelsson. Och tiden 13.04. Och vi har alltså ställningen 2-8. Med mindre än 7 minuter kvar av matchen. Domarna behöver referera lite grann. Det kan ju vara svårt ibland att hänga med och se assistpoäng och så vidare. Där har vi Kristoffer Jonsson Sundqvist som pratar lite grann med huvuddomaren David Stenger. Som vi ser så blev det ingen mål av detta. Viking försöker se på en ny chans genom Max Olsson. Där fick vi en hård tackling på Joel Bäckström, lagkapten i Sunne IFK Munkfors. Då ska vi se, tiden 14.29 så har vi en utvisning på Vikings spelare nummer 22, Simon Jansson, som utvisas 2 minuter boarding. Det var den händelse som Joel Bäckström var inblandad i. Och vi har powerplay för Sunne IFK Munkfors. Andreas Köpner, Dahlgren. Annars spelar i A-laget för Sunne IK. Robin Johansson. Mindre än minuten kvar av utvisningen.
Och där tappade Sebastian en massa klubba. Och Viking lyckades vända. Anton Samuelsson. Viking fulltaligt. Max Olsson. Och där var det blockerat av Viktor Svahn. Och där återstår 2 minuter av den tredje perioden. Linus Johansson. Offside. Offside. Minuten kvar. Där får vi ännu en offside.
Okej. Okay.